Sätta dig vapen på alla. Nu kan inte jag bromsa så jävla hårt för nu kommer jag inte där. Men det är ingenting heller. Fint. Är det på ryggen alltså? Kom här. Kolla, du har gissat till det här. Ja, fint. Gåporna klarar jag i alla fall så innan jag trillar.